Hej, Janne Wester, Slåttergubben här. Idag ska vi ta en vandring runt på gården och se vad jag pysslar med lite privat. Och vi ska titta på odlingsremsan bredvid allén, vi ska titta på alla ytor som slås med lie och täckodlingen inne i trädgården. Häng med! Okej, vad ser vi här då? Nu ser vi ju den här hela remsan där det är 8 stycken olika odlingsskiften. Och här har vi skifte 1 av 8 då. Och de här roterar ju ett snäpp varje år. Så nästa år kommer det flytta hit och hönsgården flyttar ner dit. Liksom. Så hönsen är här på sommaren? Hönsen är här på sommaren, det är det sommarviste kan man säga. Och det är för att de inte ska gå ute och sprätta i nysådda odlingar och sådär. Och i små plantor som jag har ställt ut på avhärdning och så. För då förstör de snabbt. Så en viss del av året så får de bara gå här inne. Annars resten av året går de fritt. Så. Och det här flyttar du? Det här flyttar jag och poängen med det är ju flera. Det är att hönsen varje år får ett nytt område att komma till. Så de har ju gödslat upp ett område till nästa år. Så vi utnyttjar deras gödsel. Och sen blir det inte, ja du vet hur det blir om hönsen bara går på samma ställe år ut och år in. Det blir bara trampat jordgolv eller bajsgolv. Så här får de en hel, liksom, ett paradis med massa blommor och gömställen och sådär. På nästa här, är det här en täckodling? Nej, hela den här remsan skulle jag inte säga är en täckodling. Vi använder ju en del gräs från ängar och så att lägga här på som motor i gödslet. Ja. Men det är inte en permanent täckodling utan det mesta gräver vi här och bearbetar jorden. Så det här var det som var hönsgård förra året. Så i höstas så slog vi av allt med lie här och sen körde med bredgrep hela området. Jättebra träning är det. Och det är för att när man kör med bredgrep på sån här lerjord då ska man gärna gräva på hösten så att man kan komma i och köra med hjulhacka sen på våren och göra fint här. Så här ska vi förbereda för solrossådd i sommar. Som du har haft där borta tidigare? Exakt, så är det. Så kommer det se ut nästa år här då. Och solrosorna kommer vi så här och så mellan raderna så blandar vi i lite bovete och honungsört och lite annat gött så det blir så här mycket nektar och pollen här för en del av de vanliga generella insekterna. Honungsbin gillar det till exempel. Solrosorna står kvar här? Precis, det gör de och det gör de för att det ska dels bli lite avbrott i landskapet och se lite snyggt ut och lite skydd för fåglar och sådär. Så i höstas så gick jag med bredgrep mellan raderna och jobbade i jorden här så att det ska gå lätt att börja jobba i jorden i vår. Så det som händer i vår nu, bland det första saken som kommer hända här, det är att vi tar bort alla solrosor och lägger dem på komposten. Och sen så kör vi med hjulhacka här och förbereder för potatisåker. Och här odlar vi bland annat den potatisen som vi sen säljer som utsäde av den här häftiga sorten Hössna röd som inte har någon, den är bladmögelresistent heter det. Så du odlar både till dig själv och för försäljning här? Ja, potatis och sen som vi ska se vitlök sen, det säljer vi utsäde av. Men annars odlar jag till mig själv och sen till det här stora slåtterlaget som, där vi kämpar med slottern på sommaren. Ja. Vad ligger här då? Ja, vad ser det ut som? Här ser det ut som en täckodling nästan. Ja, en stor kompost kanske? En gigantisk kompost. Så det här är liksom det som var potatisåkern i somras. Potatisen täckodlar vi lite, så när den börjar växa, vi sätter den i marken eller i jorden, men när den börjar växa upp så lägger vi väldigt mycket gräs mellan raderna. Och det är gräs som blir över när vi har slagit lie här ute på liekurserna i maj och juni. Så då kan man använda det där gräset till potatisen. Och då får det gräset ligga kvar här när vi har skördat potatisen. Eller här var det vi skördade potatisen i somras. Och sen så öser vi på med allting annat. Olika gräs från ängar som vi slår här. Bara öser vi på. Så i höstas så flyttar vi den här komposten låg ju där nere i höstas. Så när all potatis var skördad då flyttar vi hela komposten hit. Det är också ett så här bra träningspass som man blir stark inför sommarens slåtter. Och här ser helt förberett ut. Ja, här är jag ganska förberett ja. Precis, så det här var ju där komposten låg fram till i höstas. Och
längst ner i botten på den här komposten sker ju väldigt mycket nedbrytningsprocesser. Så det blir liksom kvar ett lager med mull bara här i botten som jag sparar, det som inte flyttas. Så det som kommer hända i vår här nu, det är att vi kommer gräva odlingsbäddar här av det här. Och då får vi med så himla mycket mull i de här bäddarna. Och så det blir perfekt att odla grönsaker i. Och de här bäddarna ligger sedan i 2 eller nästan 3 år. Så odlar vi grönsaker i dem 2-3 år. Så vi kan titta på nästa, där vi redan har odlat 1 år. Vad är det här för rös? Ja, det här är all sten som jag har hittat i odlingarna. Här, nu är vi mitt ute på Skötaslätten så det är inte så mycket sten. Nej. Men det blir liten då och då har jag valt att lägga det här i ett stenröse. Och det är bra för biologiska mångfalden för att här kan det trivas någon ödla om det kommer en stenskvätta har vi som häckar här. Det är jätteroligt, den har börjat häcka här. De utnyttjar de här öppna solbelysta ytorna så att det blir en variation i landskapet med öppna stenrösen. Du har ganska många sådana lösningar här på gården. Ja, alltså jag tänker ju utifrån biologisk mångfald med allt jag gör. Och det är även odlingarna, alltså de får inte vara för sterila. Nej. Här ska det finnas ogräs och det ska finnas livsmiljöer för de arter som är knutna till ett lite mer småskaligt lantbruk då. Så jag har väldigt många olika arter ogräs här, det är jättespännande. Så ogräs är inte bara dåligt? Nej, det skulle jag inte säga. Utan många har ju, de fyller ju såklart en funktion i systemet. Och många har egna insektsarter knutna till sig och sådär. Här har du odlat grönsaker ser jag. Jajamän, här var ju det året där vi odlade grönsaker i de här jungfruliga bäddarna förra året. Så här har det växt broccoli och vitkål bland annat. Och här i gångarna är det jag försöker vara lite selektiv. Här har vi ju till exempel en otroligt fin växt som jag inte vill hugga upp. Det här är bladrosetter av blåeld. Det ska vi få se när vi kommer hit senare i sommar. Och här är en annan fin växt som heter färgkulla. Inte riktiga ogräs, de gillar så här lite halvstörd jord. Och så här ser det ut när vi har höstgrävt bäddarna då. Vi låter ogräset ligga kvar och allting så maskar och så kan dra ner det under hösten och vintern. I vår sen kommer vi kratta rent här och ta bort det här grövsta och sen göra fina bäddar igen och odla i. Andra året i bäddarna då. Och ibland kan man ju nästan se hur mycket mull det är kvar redan, alltså från det där efter komposten. Men det är en enorm skillnad i jorden hur den har blivit nu efter 15-16 år med den här behandlingen av att bara tillföra så mycket biomassa hela tiden. Det är lätt att komma ner i den. Ja, visst. Och sen är ju sista skiftet här nere. Det här landet ser färdigt ut. Exakt. Det här är alltså 3:e året som det odlas i bäddarna. Och här växer det redan någonting nu. Men vi ser det inte riktigt. För i höstas så planterar vi ner vitlöksklyftor här. Och det är de som kommer bli det utsäde som vi sen säljer i webbshoppen. Okay. Så här har vi kanske 15 olika vitlökssorter. All right. Så ganska tidigt i vår nu kommer de här börja sticka upp. Och sen skördar man den redan i juli. Och då, precis när den är skördad, då låter vi de här bäddarna vara och så får allt växa upp, ogräs och så blir det ju hönsgård nästa år sedan. Okay. Ja, så det var ju 8 meters remsan som jag säger. Ja. Ni blir nästan självförsörjande här eller? Ja, på grönsaker är vi ju det. Men sen köper vi ju jättemycket saker i affären också. Så det finns liksom inga mål här att vara helt självförsörjande. Men sen som du såg så är ju odlingarna ju stora. Så att det här med självförsörjning är ju lite, alltså om man äter väldigt mycket grönsaker själv, då går det ju också åt en hel del faktiskt. Men man kan ganska lätt vara självförsörjande på grönsaker och odla väldigt lite om man inte äter några grönsaker. Då går det inte åt alls mycket. Men vi lägger ju fyller frysen med haricots-bönor och broccoli och mangold och i jordkällan är det rotselleri och potatis har vi ju i överflöd hela vintern liksom, så det räcker. Så det är klart att vi är ganska rustade för att vara hyfsat självförsörjande, men det är ingen ambition att vara helt 100% på något sätt, för det är nog rätt svårt och tråkigt att vara gött med choklad liksom.
Här kan man också se fördelen med att slå med lie. Jag vet inte om du tänker på något, Adrian, om man tittar ner här till exempel. Om du jämför med en yta där man hade bara låtit gräset växa upp och falla ner. Det finns ju många små blad här. Ja, och det räcker egentligen med att kunna växter på den nivån. Okej. För att förstå att det här är bra. Ja. Så här har vi svartkämpar, prästkrage och det här är någon liten måra så. Och de här är ju konkurrenssvaga. Så det innebär att de vill ju ha solljus ner på marken för att kunna klara sig. Och det finns många fler arter av de konkurrenssvaga. Så därför om vi slår ju nästan alla ytor med lie här. Och så blir det, gräset går till kompost och blir näring till grönsakerna. På det sättet gynnar vi, så det blommar ju jättemycket här på sommaren. Och det är verkligen bra för insekter och mångfald här. Det är en stor skillnad sen vi flyttade hit. Gör de här små bladen så mycket nytta alltså? Ja, det skulle man kunna säga. För nu är det ju så att de står här och kan börja samla solljus direkt på våren. Hade det legat massa gräs över så hade inte de här växterna haft en chans att finnas. Så sen kommer de ju upp och blir stora fina prästkragar och svartkämpar och lite allt möjligt här då. Ja, vi går vidare och kan visa lite fler ängar här. Hur länge har du bott här förresten? Det är nog 17 eller kanske snart 18 år faktiskt. Ja. Ja. Hur såg det ut här? Ja, jäkligt bra fråga och häftigt att tänka på. För när vi flyttade in så var det alltså en konventionellt odlad, besprutad och konstgödslad spannmålsåker hela vägen in till husen och häcken och hela vägen runt här och längs med allén. Och den skillnad som är nu är ju enorm. Det vi har skapat här är ju det jag menar är ekologisk fågelmatning på riktigt. Man ser på somrarna här ofta hur det bara svävar 20-50 tornseglare över ängarna här bara för att vi producerar så sjukt mycket insekter. Och sen det har tillkommit den här vallen där vi har, den är lite som en äng men där vi har liekurserna. Och sen är det ängen här där det är insådd äkta svenska ängsfrön från Pratensis. Det är bara som ett blomhav och så där är det gethagen, dammen och att vi har förvandlat trädgården från klippt gräsmatta till lieäng plus täckodling där också. Och mina hyresvärdar här, de har sin trädgård här med stenmur och också en trädgård med bra mångfald. Ja, det är en oas ni har skapat här. Ja, verkligen. Och det kanske häftigaste beviset kom i, 17 februari för några år sedan. Då det kom en svarthakad buskskvätta. Det är en sällsynt fågel som den var bara sedd i Linköpings kommun en gång tidigare tror jag. Vad heter den? Svarthakad buskskvätta. Okej. Och den satt där på de här stolparna här och fotbollsmålet. Och, nej, fotbollsmålet kanske inte fanns där, men här precis. Och den höll till här vid ängen. För där var det som mest med insekter. Det var barmark då också i februari. Det var som en väldigt tidig flyttfågel. Så den höll till precis här och hoppade hela tiden ner på ängen. För där hittar den insekter. Och det är det som är så coolt att fåglarna är ju sina egna miljöexperter. De vet vart de ska leta mat. Och sen flög den ibland ner dit till odlingarna här och satt kring odlingsgränserna och satt. För här har vi jobbat med mångfald och så kom betyget liksom. Så, ja, det var jätteroligt. Det kom kanske 200 fågelskådare här och titta på den där. Wow. Ja, snygg jäkel är det. Ja. Så en sorts äng ni har anlagt är den här, Ja, det är det. beteshagen. Beteshagen den är också insådd då, eftersom allt bara var barjord och åker innan. Men den är med samma vallgräs som vallen här, beteshagen då. Så här ska en bra äng se ut på vintern. Här ser jag också mycket småblad. Ja, och kolla till höger om din fot där Adrian. De där! Där har du mandelblom. Och det är en sån här mandelblom, kattfot och blå viol. Det är en klassisk ängsväxt. Den finns på torra naturbetesmarker. Näringsfattiga, verkligen. Den är helt beroende av att få ljus ner till sin lilla bladrosetta. De här får inte högre blad än så här. De blir aldrig högre, något högre kanske. Och sen kommer blomman upp, en liten vit blomma och blir så här.
Och den här vet jag inte var den har kommit ifrån. Den har bara dykt upp här. Och nu det är flera sådana här arter som är verkligen har indikatorer på högt naturvärde som finns ute i den här ängen nu efter 17 år. Och här ser vi hur en äng ska se ut på vintern om det är barmark. En bra äng. Det ska vara lågt slaget. Nu är inte det här superlågt slaget för vi fuskar faktiskt i höstas och lät en traktor slå det här. Men vi bad dem slå så lågt som möjligt. Annars är det oftast har vi slagit det här med lie och slaget är jättelågt. Men här kan man se många olika små blad av olika arter och gräsen här är också sådana ganska lågväxande gräs. Det här är en som heter ängshavre och så har vi fårsvingel. Så finns det fler gräs också. Måste man kunna så här mycket för att intressera sig för det här? Ja, bra fråga. Nej, det måste man verkligen inte. Det blir ju någonstans mer meningsfullt om man kan mycket. Jag kan typ alla växter i Sverige. Och det ger ju jättemycket. Men man ska veta att det finns kanske 2 500 arter växter. Men så finns det 50 000 arter insekter. Oj. Och det finns ingen som kan. Nej. Så därför så tänker jag att man måste vara lite som en duktig företagsledare. För en organisation som har 1000 eller 50 000 medarbetare. Du måste liksom ge bra förutsättningar för liv. Och för en liksom välmående organisation. Ja. När du tänker, en trädgård kan ju vara, det spelar ingen roll om du har en liten trädgård eller en stor trädgård som jag har. Men du kan ändå inte kunna allting. Det finns ingen som kan alla arter som man har på sin trädgård. Jag känner en del så extrema biologinördar som har kanske 2000 tomtkryss. Alltså de har noterat 2000 olika arter av fåglar, mossor, lavar, svampar, insekter, växter. Det är ju helt sjukt. Alltså egentligen, de flesta av de arterna är insekter. Men de är extremt nördiga, men det blir ju väldigt meningsfullt för dem då. Men det viktiga är liksom att känna så här, målbilden. Vi sår in med svenska äkta ängsfrön. Det är viktigt. Det finns många bluffängsfrön i affärerna. Och sen det här, man har målbilden klart för sig. Man har en äng, man slår gräset, man tar bort det. Man kanske bygger en damm, man har en rishög, man har lite död ved. Man får absolut ha klippta gräsmattor. Och ibland kan det vara bra med klippta gräsmattor. Man kan ha, här var till exempel en fotbollsplan i 10 år. Så vi sådde in med en jättedyr ängsblandning. Men när barnen hade behov av att spela fotboll så körde vi det som gräsmatta i 10 år. Okay. I somras var första året vi släppte upp den här ängen. Var det några arter kvar då? Ja, det är där det är. Ja. Så en äng kan man alltid sköta som gräsmatta. Ja. Så om man just har så, man har ju oftast inte små barn för hela livet. Även om det känns så när barnen är små. Men när det finns behov av att ha mycket gräsmatta så kan man ha det. Ja. Man kan också ha ängar som man klipper som gräsmatta 1 år, sköter som äng nästa, som man kör vartannat år. Det går jättebra. Så de allra flesta växter då, klarar ju av att klippas många år. Däremot insekterna drabbas lite hårdare om man klipper det hårt. Okay. Eftersom de inte får så mycket nektar och pollen och så. Mm. Är det här ett insektshotell eller vad är det här? Ja, det är en bra fråga. Alltså jag är som policy att jag inte säljer insektshotell i webbshoppen bara för att jag tycker att det är mer som ett så här avlatsbrev. Liksom. Det viktigaste är att ge en miljö till insekterna och att de har mat. Och hitta någonstans att bo. Om man har en lite vild trädgård hittar de oftast. Och det kan vara att man har en sån här lite mer barjords lerslänt med jord eller sand. Eller, alltså den typ av jord man har där man bor. Har man lera så ska det vara en lerslänt. För det finns massor med arter som är specialiserade på att bygga och bo i lera. Okay. Ja. Och liksom, man behöver inte ha mer, det räcker så här. Det här är också ett insektshotell. Man måste inte hålla på och borra massor liksom, utan det där löser insekterna själva. Men att det finns lite sånt här är ju bra. Men den med rören där borta, det är en tidig tomatodling och en tidig grönsaksodling. Så det här är gamla täckdikningsrör som låg i ladugården. Så de har vi lagt upp som en mur här så det ska skydda och skapa lite värme. Så det blir en skydd, den ligger mot söder där. Så det är en del av odlingen så att säga. Sen blir det ju jättebra små kryp in där i rören för ödlor och sånt. Mm. Vi kollar din täckodling här inne. Det gör vi. Okej. Det här är grejen med täckodling eller? Ja, det kan man säga. Och det är ju lieslaget gräs. Eller ja, det måste ju inte vara lieslaget, men att man hela tiden täcker. Ja. Så här gräver vi i princip aldrig någonting
seriöst. Utan det är bara fylla på. Och det har vi gjort i kanske 16 år nu. Så i början när vi började, första året vi täckte, då la vi så här kartong och sen gräs ovanpå. Och sen är det lerjord, så under kartongen blev det ju som ett cementgolv bara. Men sen har ju det luckrats upp med åren. Så det som händer nu, det är att man kan köra ner fingrarna så här och bara... Det är så mycket mull i den här jorden. Och det är svårt att fatta att det här är en styv lerjord egentligen. Ja, det känns inte så. Nej. På hösten så slår jag en sista gång trädgården här och så lägger vi på tjockt med gräs. Alltså så här. Mm. Och du ser redan nu så är det liksom inte jättemycket gräs kvar. Vad beror det på då? Det är maskarna. Aha. Så här har vi etablerat ett system där maskarna är vana att få extremt mycket mat. Så tätheten med mask i den här jorden är extrem. Det finns enormt mycket daggmaskar. Och de kommer upp, även på vintern nu så kommer de upp och tar grässtrån och drar ner i jorden och bajsar ut det som ny näring. Så de både luckrar jorden och ger jorden näring hela tiden. Ger du någon näring också? Ja, det är gräset. Det är bara gräs. Ja. Det kan hända att vi går ut och kissar lite på täckodlingen ibland. Men annars är det. Och vi kommer märka att när vi kommer fram i maj här sen, då kommer det nästan vara helt slut med gräs här. Det kommer att vara svart, i stort sett barjord. Och det är för att maskarna bara jobbar. Så det är precis att gräset räcker då till maj när man börjar slå med lie igen och börjar lägga på lite nytt så. Behöver man ta hand om en sån här odling mycket på sommaren? Ja, lite behöver man ju. Så, men det är inte så mycket ogräsrensning. Många är ju jättenojiga med att man inte får lägga på gräs som innehåller frön. Men det har jag helt släppt liksom. Okay. För att, gå med allting? Ja, allting bara går på så det spelar ingen roll. Ibland har ju gräset massa frön när man slår det och tar hit det. Men grejen är att jag upplever inte att det är något stort problem för man täcker hela tiden på med nytt och ibland gror det lite gräs och lite andra saker men man kan liksom bara gå och lyfta lite i det så här då och sen vända upp och ner och gärna då någon torr dag så det torkar ju ut hela tiden. Och de frön man får in är inte klassiska ogräs. Det är inte ogräsarterna utan de fröna man får in är ju fröna som växer i ängen. Och ängsväxterna är inte specialiserade på att etablera sig snabbt i bar jord eller i jord. Eller i en täckodling kanske ännu svårare. Nej, precis. Utan ängsväxterna är ängsväxter och de är specialister på det. Liksom. Hade man däremot slagit en ogräs, alltså en åker full med klassiska åkerågräs och lagt här, då hade man fått större problem. Om man fått in de fröna. Det är därför man inte ska mata. Vi har en hel del fågelmat som innehåller ogräsfrön. Och då ska man inte kanske mata på en täckodling. Men matar man med ogräsfrön på en gräsmatta så är inte det så farligt. Särskilt inte om man klipper den som gräsmatta sen. Då händer det ingenting. Det kan finnas någon liten molla som ligger i botten där men det spelar ingen roll. Nu är de ute igen. Tack Janne för att vi fick komma ut och kolla. Ja, varsågoda. Ni är alltid välkomna. Om dina följare vill se mer sådana här videor, vad gör de då? Ja, men de kan väl ge lite kommentarer på vad de vill se, om de ser fler och lite likes och så. Lite likes och så. Ja. Bra! Tack!